Jaså, din igen. Vi ska träffa Mats Ölund som jobbar på Matt Ont som maskör. Vi ska ta reda lite på vad egentligen han gör. Kom så ska vi träffa honom. Jag heter Mats Ölund och jag är maskör och maskmakare. Jag har jobbat i nu 15-16 år ungefär, professionellt med det. Jag började på amatörteaternivå med att stå på scenen själv och tyckte hela tiden om att sminka själv från början. Sen så följde det på att man provade på teater, men man började jobba mer och mer bakom scen och tyckte det var mer och mer roligt och intressant. Och sen så via folk man träffade och fick kontakt med så kom jag in på mask mer och mer och hade turen att få en kontakt som gjorde att jag fick ett extra knäck på Stockholms stadsteater. Och via det fick några andra jobb och som gjorde till slut att jag kom in på Dramatiska institutet och deras maskörutbildning. Skulle du kunna ge något exempel på vad du har gjort för något? Ja, ett av de senaste grejerna som jag gjorde, det kan jag visa en bild på här. Det är den här. Som är en slags, ja, det skulle vara någon slags källarmonster, fast en människa ändå som hade deformerat sig på något sätt. Den kom tyvärr inte med i videon, men så är det ibland. Men det är ändå en make-up som gjorde gelatin med peruk och så har man ju som en gelatindel som är hela tiden. Så egentligen bara munnen som han är hans egen och ögat där. Som är pålimmad. Och material, i det här fallet så är det gjort i gelatin. Sen kan man göra det i många andra material också som i silikon och latex. Och sen kan man göra masker i papier-maché och läder och sånt också. Är det något jobb du har på gång nu som du kan avslöja? Jag har precis gjort ett jobb, men jag kan inte avslöja vad det är. Jo, jag kan avslöja att det är till kommissarie Speck som har premiär nu i vår, tror jag att den har premiär. Där jag har gjort en maskering till den filmen. Men jag kan inte avslöja vad det är. Ni får titta på filmen istället. Vad blir det då? Ja, jag tänkte jag kunde prova att göra en enklare sminkning där det inte är gjutna delar utan något man kan göra direkt med något som heter dermavax. Så att man kan skapa sår direkt på huden.